Umeå borta, det är Umeå som har öppnat väldigt starkt. Det blir svårt att knäcka. Ja, det blir det. Det är alltid tufft att möta Umeå. Så det kommer bli en tuff match. Man brukar säga att man åker upp till mörkret när man åker till Norrland, men nu åker ni upp till ljuset för det finns en jävla massa snö där. Ja, det känns som att vädret är väldigt konstigt just nu, men det, det är bara att tackla situationen. Och det är ju konstgräs så att det blir lite lättare. Just konstgräs, hur mycket stor fördel har ni av att ni har, har konskras, eget konstgräs som är lagt vid jungstedska skolan? Det är klart att det är bra att vi har möjligheten att träna på konstgräs. När vi väl ska spela på konstgräs så är det skönt att få gjort några träningar innan. Det är lite annorlunda, vanligt gräs och konstgräs. Det är alltid skönt att ha det lite bakom sig att man har haft några träningar på. Skiljer sig konstgräs ifrån varandra? Det vi har här ute är det kanske det modernaste man har. Man kan komma på andra arenor och kanske inte är lika modern. Jo, de skiljer sig ganska mycket åt men... De arenorna som vi spelar på nu och de planerna som vi spelar på är ganska så, så lika så att det, det skiljer sig inte så mycket. Framtidens fotboll kommer spelas på konstgräs. Många ungdomar vill inte ens spela på vanlig gräs för att det blir svårare. Mm, det känns väldigt tråkigt. Det, det är på vanligt gräs tycker jag egentligen man ska spela fotboll men det, det är bra att det finns konstgräs. Vi lever ändå i Sverige och här är vädret väldigt upp och ner och många kalla dagar och så, där, så att det, det är väldigt bra att vi har möjligheten till, till konstgräs. Om du skulle välja gräs mellan konstgräset, vårat här ute, eller folk, vilket skulle du välja då? Eh, en svår fråga. Om det är ett väldigt, väldigt bra konstgräs, eh, höll jag på att säga, om det är ett väldigt, väldigt bra vanligt gräs så föredrar jag gräset. Men eh, eh, det är bättre att spela på en, på en bra plan och, och, och då, ibland så är ju faktiskt konstgräset mycket bättre än en vanlig plan. Vi går tillbaka till Umeå. Hur ska ni ta er an dem då? För de lyckas ju alltid få ihop det och blir väldigt, väldigt bra lag. Och tydligen är de ju väldigt bra i år. Ja, de är bra. De, de har varit bra en längre period känns det som. Och, fast de har haft väldigt många unga spelare också. Så där. Men jag, eh, det gäller att vi litar på, på vårt spel som jag tycker att vi gjorde väldigt bra mot Tyresö här. Och vi tar med oss det och sen är det bara att fortsätta. Och, eh, vi måste vara, vara aggressiva i vårt försvarsspel och sen utveckla det i vårt anfallsspel med, med vår speed. Kommer Umeå se ut ungefär som eh, Tyresö gjorde? Att vilja föra matchen så att vi kan kontra? Eller kommer vi vara tvingade att föra den? Jag tror kanske att vi kommer ha lite mera boll eh, den, här, den här matchen. Jag tycker i och för sig att vi hade ganska mycket boll mot Tyresö i första halvlek. Så eh, det kommer kanske bli en snarlik... Eh, Alltså som första halvlek. Sen så är ju Umeå är också väldigt bra och de vill ha mycket boll i laget. med Så Det kommer nog bli en väldigt tuff, tuff match. Ändå. Mest boll vinner kanske? Då? Ja Det är ju inte alltid så. Det är, men Flest mål vinner.